Ach, ich muss gern. Ach, ich mag genau das Produkt. Gar Goldock. Nuck. Ah ja. Popcorn og potte med etter, gode med et. Det godt. Det jo godt skilt, helst. Et eller annet akta vel. Ja, nå stand det aksjon. Stemmer, ja. Men jeg hadde et eller annet akta vel. Vekker kan man skli en akkom. Da har du hjemme. Det är säkert ett lag och irriterande och sådana katter. Vi är mörsingar till. Till spötten över Davi. Och jag hade klarat sig till fredlig nu en 5 timmars omtvåsing. Det är jag tydligt glad för med. Och jag har bara att det är nog så fint. Hi. Hi.